CSR för mig är att företaget har ett brett ansvar i hela sin värdekedja, från odlare till slutkonsument, men också att vi engagerar oss i samhället i övrigt, både lokalt här i Värmland men också i Sverige, för att driva de här frågorna framåt. Det som är helt avgörande för att nå framgång i CSR-frågorna, det är att du har en ägare och en styrelse och ledning som är 100% dedikerad och engagerad i de här frågorna. Annars får man aldrig med sig resten av organisationen. Att ta ansvar innebär också att vi gör bra affärer, och det går inte att blunda för de frågor och problem som finns i vår värdekedja, och då gäller det faktiskt att försöka bidra till att det blir bättre. Det handlar om att se det som en investering i sitt varumärke och i sin affär snarare än som en ren kostnad, för att ofta så driver det kostnader ur systemet man jobbar med frågorna, och då är det lönsamt.